deklarera för tullen idag. Vad sa du? Någonting att deklarera för tullen idag. Fyller bilen. Resell. Jag kommer köpa en jävligt stor flarra. Så de kollar efter droger och allt möjligt i bilen och fan vad kul jag har här, damer och herrar. Välkomna till en ny video. Vi befinner oss i Skåne, i Vellinge, faktiskt exakt utanför här. Startar vi vår roadtrip genom Europa allt vad det är. Det ska vi inte göra idag. Vi ska dock åka genom Danmark, sen ska vi åka genom Tyskland. Vi har kollat på när Erik, det var inte ens Erik och Macken, det var bara Erik, eller hur? Jag tror många känner till den videon när Erik tog över till Tyskland och köpte 1000 liter sprit. Vi blev jävligt inspirerade av det. Tyskland, de har jättebillig öl, sprit och så vidare. De har ju border shop och allt vad det är. Så vi har alltid snackat om det flera år. Fan, vi vill också åka över till Tyskland och köpa sprit. Vi har rensat hela bagageluckan. Det enda vi har, det är den här gubben jag fick av en brandman jag var hemma hos och käka hamburgare. Så tanken är väl att fylla bilen med så mycket sprit som möjligt och lite bärs och cider och grejer också. Vi står här utanför nu, vår vän Adrian, han kom ju hem från Spanien för några timmar sedan bara. Han har sovit typ 4-5 timmar bara. Och vi sa bara, du ska med och köpa sprit med oss. Så han kommer ut här vilken minut som helst. Så vi står och väntar på honom. Klockan är 10 på morgonen nu och det är väl det som sker. The one and only is back. Welcome back, welcome back. Thank you, thank you. Ja, jag har varit med i slagsmål eller? Ska vi sätta den andra killen? Nej, det är väl det som sker. Ni får fan inte glömma att lämna like på den här videon och subscribe och så vidare om ni är nya. Det här kommer bli jävligt kul tror jag. Välkommen! Welcome. Tack så mycket. Hur mår vi? Jag mår bra. Jag är helt över på det här ena. Berätta, vad har hänt? Nej, jag badade och plaskade lite för mycket i Spanien när jag var där. Så fick jag lite vatten i det. Och sen flög man hem, pang, gjorde runt som fan. Och nu har jag ingenting. Och jag har tagit alla droppar och massa spray och sånt, men... Du bor ändå jävligt nära Danmark och Tyskland och allt på det. Du har aldrig gjort det här? Nej, jag har aldrig åkt till border shop, det vi ska göra nu. Ja. Men så här, mina päron har gjort det, många polar och sånt, men jag har aldrig gjort det. Men jag fick ett tips av farsan precis. Och han sa att vi ska börja längst upp på högsta våningen. Och sen rör man sig neråt där. Okay. Så vi börjar med godiset och sen kommer öl om det sist att säga. Så det är en lite sån här hemlig kodex som vi ska följa när vi är där. Okej. Men jag gillar det. Det kommer bli kul. Det blir kul, nu kör vi. Let's go! Som ni ser här just nu så är vi vid gränsen mellan Danmark och Sverige då helt enkelt. Så nu ska vi igenom, nu ska vi kolla här. Jag har ju köpt en biljett här nu så vi kommer igenom alla jävla saker och ting som går här. Så där har jag gått folk. Nu är vi typ i Danmark skulle man ju kunna säga. Nu åker man bara, kolla här, på ett öppet fält. Och nu ska vi åka i ungefär 2 timmar till. Genom hela Danmark, sen kommer vi komma som sagt till, nu ska vi till Rødby. Och därifrån tar vi färjan 45 minuter. Den här färjan skulle vi egentligen ha tagit när vi roadtrippade till England. Men jag råkade ju ta en färja som tog 3,5 timme istället för 45 minuter. Men nu tar vi den rätta färjan så att säga. Kolla på det här, det här är nice. Liten update. Theo skulle ju ha följt med sin A4 också. Så hade vi liksom en till bil att kunna packa mer King Kong i så att säga. Lite förhinder har hänt och han kommer inte följa med. Helt plötsligt så är vi bara den här bilen. Det är vi de tre musketörerna här. Och vi ska fylla A7an så mycket som möjligt. Jag vet inte om jag nämnde förut att han skulle med. Jag kanske gjorde det, men nu vet ni i alla fall. Men han ska inte med nu. Vägde jävligt tråkigt. Mindre alcoholic to the people så att säga. Men vad tänker vi rent spontant? Adrian, vad är du taggad på att köpa liksom? Inne på Border Shop? Ja. Vi börjar längst upp och rör oss neråt, så jag tror ju att vi kommer hitta lite god saker i första delen där, lite godis och sånt. Just det, det är en sak. De har ju en jävla massa schyssta choklad. Ja, godis också dansk liksom. Dansk påläggschoklad, en sån grej liksom, så jag vet inte om ni har käkat det innan. Nej, vad sa du att det är? Dansk påläggschoklad. Nej, ingen aning vad det är. Alltså det är ju liksom, tänk er chokladrutor man lägger på sin rostmacka så smälter det så här. Ja, jag har käkat det. Ja, man har käkat mycket hemma när fassan har varit Border Shop, så vi börjar uppe vid godiset liksom, tugga i oss någonting och så rör vi oss ner och sen kommer väl alla lite starka och så sist men inte minst så kommer ju flaken då som jag ska sitta 10 flak här i knät nu när vi är en bil mindre, så vi ser var vi hamnar någonstans. Vi ska fylla den här bilen. Hit. Ja men det vet jag. Hit. Det ska vara sprit, det ska vara fucking bärs och fucking cider. Ja. Hela bilen. Jag har lite surprise för folket här. Jag kommer köpa en jävligt stor flarra. Jag var inne på hemsidan igår och spanade lite. Jag hittade något som var jävligt kul där. Det kommer att få se. Det är mycket. Hallå, det
folk. Nu är vi framme i Rödbyhamn. Rödbyhamn. Nu har vi kö här, så nu är vi 45 minuter tidiga, vilket är jävligt tur det. Vad hade hänt om vi inte var tidiga? Då hade vi kanske missat färjan, you name it. Det är högsäsong nu. Det finns lågsäsong och typ mellansäsong och lite så här högsäsong. Nu är det högsäsong och priserna diffar som fan. 3 pers i bilen fram och tillbaka kostar 3000 spänn. Nu inväntar vi färjan, där går om 40 minuter och den ska ta oss till Tyskland helt enkelt. Puttgarden. We are going to buy alcohol. No, in Germany. Are you from? Where are you from? Denmark. Denmark. Are you going to buy some alcohol? Yes. Yeah, we're fucked. We're going totally fucked up, actually. So it will be very fun. So which type of car is it? Which Audi is it? Oh, it's a A7. Oh, it's a good one. Really good car. Very good car. Yeah. So, what are you going to do there? How much will you buy? We don't know yet. We'll see. A huge amount of. Yeah. Yeah, it's enough. Enough. That's great. Have a good one. Bye bye. Vi har alltså väntat i en kö nu i 35 minuter. Nu är vi typ framme. Nej, alltså snart. Som ni ser här. Det är väldigt nära nu. Alltså vår båt. Oh my god, den går ju om 10 minuter. Vänta lite nu. Det var check-in 20 minuter innan. Check-in enkelt i blåfil. Har biljetten redo. Du har den alltid i hand i vår app. Den här appen har jag inte, så det är tråkigt. Jag ska scanna den när jag kommer fram där. Men alltså, det är inte mitt fel. Alltså vi var här 45 minuter för tidigt. Alltså vanliga Samuel hade ju åkt så han är här 30 sekunder innan båten går. Men idag så kände han sig för att komma i tid liksom. Och då är det ändå kö. Vilket var tur att vi åkte i tid. Fan alltså. Men jag kan inte gå. Ingen fattar hur jag mår. Jag är fucked up från igår. Igen var du gett mig något jag inte på. Snälla se mig var du står. Jag minns inget från igår. Min vän var du gett mig. Jag kan inte gå. Ja, så här åker man då. Då följer man trafikleden då så att säga. När man ska på här. Nu är det någon gubbe som viftar här. Nu ska jag tydligen åka här. Let's fucking go, man. Ja. Då är vi framme. Och nu ska vi in och käka lite lunch i tanken. Ja, jävlar. Vi är extremt hungriga. Det är väl det som poppar just nu, känner jag väl. Popping in the game right now. You know what I'm saying, bro? You know what I'm saying, bro? Kom åt dem. Det är bra. Hur var din mat? Nej, jag har inte testat. Ska vi dra en review, eller? Kör en taste här. Ja. Så skolmatsalen här nu. Det ser lite ut som skolmat. Ja, men det gör det. Det var ju inte gratis. Då är det. Nej, men. Det som har sett videon när vi tog båten från England till Rotterdam. Där blev vi ju bokstavligen rånade. Men på frukosten där. Man trodde nästan att det var Clark som stod där. Och kört bankrån på oss. Men det såg inte. Men det här var, ja, det var ajt liksom. Det här var sådär. Det smakar ju vete. Det smakar skolmat. Vet du vad det smakar? Klein's Kitchen. Ni som vet, ja, ni vet. Vi sitter på färjan. Vi ska sitta här i 45 minuter. Jag kör väl rullat nu i en 10 kanske. Ja, men sen en halvtimme till. Sen är vi framme vid Puttgarden. Det roliga är att när man kommer fram till Puttgarden, vad jag har sett på bilder, så är verkligen bordershoppen är verkligen precis när man kommer fram. Det är verkligen till för att du ska bara stanna där, köpa alkohol och sen dra tillbaka liksom. Kostar en munk 60 spänn. Eller ser jag fel? Eller en muffin? Ja. Nej, här. Cup of coffee, ja, då får man det. Aha. Det är gratis så. Om du köper kaffe, då får du en bakelse också. Ja, visst inte. Ja, och det är för 60 spänn. Ja, men det är Food Express. Du får det snabbt. Här kostar en liter 300 spänn. Nej, men alltså, kom ihåg det. Lägg bara på minnet så vi vet. Det är så här, den här ska vi köpa och sända borta. Är flertal. Ja, den kostar 250 spänn. 260 ja. Spänn. Jag har massa har jag inte. Jag har lite euro. Jag vet inte när jag fan skaffar de eurosarna. Vi behöver kronor till bordershoppen för att kunna lägga in i en kundvagn och få ut. Vi drar bara test med den här först. Är det så eller? Ska jag bara. Jackpot. Ja, då fick vi lite mynta. Jackpot, snyggt. Kommer det skramla. Vänta lite nu, det här är inte. Jo, vänta, vad fan är det här? Jag fick danska mynt. Nej. För helvete, skojar de med mig. Det är inget som funkar. Nej, men vad fan. Jag kör in dem igen. Men bror! Det är bra danska. Men lol, nu ska vi gamla här. Nej, spel.
Yeah, we're gonna get rich and stuff. Yes, yes, let's go rich man. Det är bara starta. Okay. Då har du lagt i 100 spänn va? Ja, jag vet inte hur man vinner här. Fick jag en melon. Okay, är det här mina spins eller? Ja, det vet jag fan. Du har kört 2 kronor på spinnet nu. Gör det? Ja. 2 danska? Jag vet inte mycket du är. Jag tycker in några kronor liksom. Några kronor eller några... Okej, okay, det där är vad vi vill få. Hold! Men där, vänta, förstår jag hur mycket man har vunnit den? Nej, ingen aning. Om jag trycker där, vad händer då? Och där. Vart står det hur mycket jag har då? Kredit 88. Ja. 86 nu. Ja, men det är ju dina kredit. Kan vi höja grejen här på något? Och nu händer det någonting. Och nu jävlar, nu kör ni utan att jag gör någonting. Ja, nu jävlar, vi vill bara mata den här. Vi måste ner till bilen nu. Vi måste skynda oss här. Vad händer för helvete? Det är mycket för pengarna här liksom. Mycket spins. Mycket spins. Skoj för pengarna. Ja, men det är det ju. Nej, nu jävla smäller det. Smäller det. Vad så hör du? Nu kommer degen. Respin! Nu då. Apelsin. Nej! Vi hade vunnit så jävla mycket deg alltså. Oh, jag var 20 kronor. Alltså, det är sådana jävla torskar alltså. Mm. Alltså, undrar om det är någon i världen som har blivit rik på sådana här spelautomat. Nej, Kom. Får du den här längst bak? Nej, det får jag fan inte. Vad tror du? Är det bra eller? Det är länge hit. Höger, rasa! Hit, rasa! Jag måste köra nu! Nu! Åh, den är bra, den är så jävla... Nej! Bara billigt! Bara billigt! Jävlar! Ja, det är rostigt och... Jag tror det är den va? Ja, det är det. 4 våningar ska det vara. Allt det här är bara godis och sprit. Och där gör vi deg. Bror, fattar hur mycket deg vi kan göra här. Vi fyller bilen. Resell. Ta inte mer. Nu är vi här. Nej, men sen kommer vi fan inte. En riktig krislösning, det är att köra ner några flarrer här runt omkring här. Så, vi löser resten sen, men ni ser ju hur vi kommer att göra. Problemet med den här bilen, det är att man måste, luckan kan inte stänga sig. Alltså, det måste vara under den här kanten. Så, är det lite över här, det går inte. Lutar ju neråt, jävligt dåligt. Men vi får jobba med det vi kan, så att säga. Är det första gången ni är här? Oh, vi är med. Ja, från Östersund. Östersund? Jävlar, vänta, har ni åkt hela vägen? Vilken skåpbil, tänkt. Nej, vi köpte det där liket så vi får plats med lite bärs. Lite bärs? Ja. Okej, vad oroar ni er för? Ja, vi stannar då. Tullen där då. Om ni köper starksprit, som liksom inte finns någon utgångsdatum. Då kan ni köpa mycket vill. Vi tänker ta 1 ton. 1 ton? Ja, ungefär något sånt. Det enda ni borde bry er om. Det enda ni ska bry er om. 1 ton? Det är lastvikten. Ja, det är det enda ni ska. Det är 1 ton. Är det 1 ton? Åh fy fan, ja, jag tänkte försöka få in 500 kg i den här bilen. Alltså, den väger 2 ton, men det är en och en. Ja, vi får se hur det går alltså. Åker vi till Sverige idag igen? Ja. Oh. Och ni ska upp till Östersund också? Ja, inte idag. Nej, det är morgon då. Östersund alltså. Vi har hört om en gammal legend som har varit här att man börjar uppifrån och ner. Den har 4 våningar, vi ska röra oss uppåt. Nej, det var testa också. Vill du ha lite vin? Smak på vännen. Vad ska jag testa den? Det här är min favorit. Ja, okej. Okay. Den här är ju Lindemans. Det är en av mina nära och käras. Jävligt trevligt faktiskt. Men då kör jag den här Happenismo, eller vad fan heter den? Ja, men den här är ju underbar. Oh, ska vi ta den här då? Ja, Lindemann är ju underbar. Lindemans är ju en av mina... Tack för rekommendationer. Åh, fy fan vad mycket du kör. Skål på den här kringen. Skål på den. Det där vin är inte gott alltså. 8 vin alltså. Fy fan. Helvete alltså. Vad ska vi testa då? Vi kör lite The Wanted Sin liksom. Nej, fy fan. Now here. Ni stödde vad det är i Sverige då? One lighter. Vi vill ha one lighter. Det är one lighter va? Vad är det i Sverige? 700. Det är 750 centiliter och den här är... Ja, en lite. Jag tror en sån här 750 kostar typ. Det är 250, 80 spänn någonting, jag vet inte. Ska vi köra så att den här ringmagnet är min? Jag stänger ner några jägarklarer här. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Styckna, 10 styckna flares har vi nu av jäger. Och det här är... Det tycker jag om.
Alltså jag tycker den här är god som fan alltså. Alltså minst en sån här kommer jag ta. Ja, så slänger i. Alltså det kostar ingenting. Alltså en sån här kostar 90 spänn typ. En flaska sån här guldgrej kan ju vara kul. Den är ändå glittrig liksom. Slänger ner en sån. Jag tog bort 2 jäger nu by the way. För att vi vet inte om den har utgångsdatum. Vi vill inte ha grejer som går ut om typ ett år liksom. Jag kommer inte att dricka upp 5 liter jäger på ett år. Den här jävligt. Ja, den är jävligt nice. Den tar vi. Det där kan vara farliga grejer. Det är som saftvodka. Säg bara såhär, drick inte Kuba vodka från Danmark. Det är sjuk i huvudet. Alltså fy fan. Enda gången jag spyttar alkohol och det kan jag säga. Men vad fan, det här är svenska. Ursäkta. Ja. Har ni gjort det här innan? Ja. Det vet inte. Okej, vad borde vi oroas för när vi kommer till tullen? Ingenting med en viktigare bilen. Det är så? Ja. Så att det här med utgångsdatum och grejer, det är någonting man behöver bry sig om. Räknas jägen som Ja, men den håller väl hur länge som helst. Ja, det gör det. Jag tror fan också det. Men det är ju värre om du köper baby så. Ja, alltså mjölk och massa skit liksom. Ja, då håller vi oss till ren jävla... Vad filmar du? Nej, bara... Det är dock med, ja det är dock med. Vi ska göra en Erik-macka. Ja, okej. Han säger, ja, vi köper 10 000 liter sprit. Nej, vi ska göra det bättre. Jag kör en tequila, fan inte mer. Jag hatar den här jäveln, det är folk som får ta den här mig. Det här är så här kaffejäger, då kan jag tänka mig att den här kan bli typ dålig. Så vi tar det lite lugnt. Du, det är en polsk vodka. Vågar vi ha den? Den ser ju typ nice ut. Ja, det ser nice ut. Vet du vad? Jag tar... Kör 5 såna här. Vi ska ha en smak av varje absolut. Så nu kör vi. Vi fan ska fan på sidan, vänta. Här står det premium quality. Kan det vara det om ni är från Polen? Så Kuba vodka är borta, men den vill vi inte ha. Fan, där är den. Den är billig som fan då. Vilken, jag tror det var den här spydda. Nej, inte cool vind. Här har vi lite Grey Goose här. Lite fåglar. Ska man ta en Grey Goose eller? Det här är ju en trevlig grej. En Grey Gossare. En Grey Gossare tar vi. Fan, den kostar 500 spänn här kring. Det är 500 spänn för en sån. Anton här. Det är bara, nu fyller vi. Ja, det måste vi. Ja, men kör på. Kör på. Nej. Vi blir prankade. Kolla, det är den. Alltså, oh my god. Nej. Bort med det här. Vi blir prankade. Det kostar ju bara 400 spänn. Det är en fin jävel. Oj. Man står där i kassan. Den här kostar ju för fan 100. Nej. Ja, det är 150 spänn. Det är fan. Nej, skit i det där. Vi ska köpa Explorer vodka. Här har vi 70 centiliter. Ja, det här kostar... Nej, här har vi 100 centiliter för 100 spänn. Den här är billig så in i fan. Vilken som är billigast? Vi kör 100. Shit, jag blir andfådd av åren. Men... Den här såg ju spännande ut. Den här är billig också. Jag tar den för. Den här gillar vi. Okej, nu har vi... Alltså jag vet inte hur många, det är 6 stycken. Så det är 6 liter. 6 liter, det är 12. Okej, så vi har 20, vi har 24, 24 liter vodka. Plus en sån här. Ja, vi har typ 30 liter vodka. Nej, det har vi inte. Jo, det har vi. Vi har absolut inte. Då har vi typ 40 liter. Ja, vi vill upp till i alla fall 300 liter. Starkspritt? Ja. Ja, det är det jag menar. Vi, fan vad vi ligger efter då. Kan vi paketera om det? Så det Och det blir nummer 7! Och där vinner du en Toblerano! Vad sådana här alltså! By the way, jobbade på Liseberg back in the days liksom. Den som vet, den vet. Den här våningen här uppe var ingenting att ha. Våning 4, dåligt. Det var tvättmedel och godis. Det är tandkräm och grejer, men fan vad det är. Den här är cool. Ja. Den här är väldigt cool. Kör istället. Okej, okay, så vi kör på en 6 liter champagne. Den här är fan inte billig, den här går på 5000 spänn. Det fanns en 9 liter för typ 8000 spänn. Ja. Men den, alltså jag gillar inte champagne. Där köper man bara just for fun, du vet man bor där och bara, man måste ju ha champagne. Ja, nej, men det, alltså, jag kommer vaska den här. Man. Det vi ska göra nu, vi ska in i runda.
och köpa bara bärs nu. Vi kommer ha starksprit. Jag vet inte hur mycket bärs vi kommer på plats med. Det är fucking gratis med bärs, det är billigare än vatten för fan. Okej, nu har vi då 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Varav ett flak är cider. Och det är inte ens till oss. Då kör vi lite splitterlälle på det. 5, 3, 60. The hot dogs. Oh. Outside, outside. Yeah. Yeah, yeah. They good? Are they good? No? Sausage is at the... Okay. Okay. We're hungry, so we're... Yeah, maybe it's... I don't know. When man hungry, it is all is good. Everything. Oh, yeah. Yeah. Or we take a beer. Yeah. Take a beer, man. Vill du lämna det? Jag vill typ inte dra hit igen, alltså. Nej. Alltså, jag orkar fan. Jag är trött. Det var fan jobbigt. Det var jobbigt att vara här, alltså. Jag vill fan... Kan man gå ut här? Nej. Men vi tar handsprite igen. Hello. Yeah. Hello. Hello from Sweden. Thank you. Kolla vad den här pulsen. Nej. Det var en dinglar. Tjena. Wow. Thank you. What is it? Bergman. Oh, bless. Thank you very much. Like thank you very much. Vi kan gå över från S på det här. What the fuck? Kolla. Det här bjuder de på när du köper alkohol för 40 000 typ. Det här kostade 1 och 2. 1 och 1 eller 1 och 2? Ja. 1 000. Kunde du veta det? Allt det här. Ja. Och så jämför du med vad vår vagn innan kostade. 34 000 någonting eller vad. Ja. Så vi landade i typ på 36 000. Fan, nu har man sprit så det räcker. Ja. Ja. Ja, men så är det. Nu ska vi hoppa in här igen. Nu ska vi åka tillbaka. Ska vi blippa något skit här. Yay! Let's go! Yeah man, let's fucking go bro! Alltså vänta, ska vi sitta och vänta i 40 minuter tills nästa båtjävel går? Vänta. Fan, och vet du vad, vi ska också dra en liten uträkning på hur mycket sprit vi har i liter. Och typ så här, alltså egentligen hur mycket liter vi har i bilen bara, generellt alkohol. Många alkoholliter vi har i bilen. Vi tänkte ju få köpa flera hundra liter sprit, alltså stark sprit, men det kommer inte vi få in i bilen. Jag funderar fan på om Mackan fejkade sin video. Ja. 1000 liter av det man såg. Det är inte 1000 liter. Nej. Eller jag tror inte det. Alltså, det var kul att veta det. För er som vet, skriv i kommentarerna. Men jag har sett den här Erik och Macke. Eller det var Mackan själv som gjorde det. Men vänta lite nu. 1000 liter också. Vi har handlat för fan för över 35k idag. Ja. Och det är, vi är inte ens i närheten av 1000 liter. Då la han 400 000 då eller? Nej, han behöver ligga. Nej, men det är ju det. Han köpte den billigaste vodkan i så fall. 1000 gånger om och det är 100 000 spänn. Ja. Vi ber om ursäkt om det inte var 10 of 10 recording så att säga. Men sådär är alltid när man är inne i butiker. I Sverige också. Det är alltid någon tjomme som ska komma där och säga att man inte får filma. Och det är lite tråkigt. Jag förstår grejen att man kanske råkar filma någon som inte vill bli filmad och ha skyddad identitet och grejer. Men man går inte och filmar alltså, folks nyllen liksom. Det är väldigt sällan folk hamnar i fokus som inte ska hamna i fokus. Det sitter ett jävla älghuvud eller vad fan det är på taket på den här bilen. Och den låter så in i helvete. Gott folk, så här ligger till. Vi är vid gränsen över till, från Sverige till Danmark. Alltså, vilken minut som helst. Och vi har suttit och snackat lite nu. Vi vet inte hur mycket liter alkohol eller liter sprit vi har i bilen. För alltså, i början så räknade vi, ja det är så här mycket. Men alltså, jag tappar räkningen, jag vet inte hur mycket vi har. Anton, vad tror du? 300-400 liter kanske. Alkohol? Ja. Nej, så mycket. Ja. Jag har faktiskt ingen aning. Jag vet inte hur mycket sprit vi har. Jag vet inte, vi filmar inte allting vi lägger. Alltså i alla boxar. När vi tog båten över från Tyskland till Danmark. När vi kom fram till Danmark, då blev vi stannade i tullen där. Av danska polisen, tullen där. Och de öppnade upp. Och de bara... You will have problems in Sweden, sa hon. Ja, hon sa att vi fick ha max 10 liter per person. Alltså 30 liter. Ja, exakt. Alltså 30 liter får vi bara ha i bilen. Starksprit. Ja, starksprit. Men alltså, vi har ju betydligt mer än 30 liter. Så jag har ingen aning hur vi... Men vi hoppas att vi kör bakom den här bilen nu. Så låter och ser för en jävla olaglig ut. Så tänker man att...
tullen lägger lite fokus på den här bilen framför oss. Alltså, vänta, de har en jävla låda på taket, ser du det? Vänta. Vänta. Vad fan är det de har där? Alltså what the fuck, jag har en sån bild på det här alltså. Och så jävla ölburk där. Fia på dem kan. Vad sa du? Har du någonting att deklarera för tullen idag? Hur man ska göra det? Hur är det allting fungerar liksom? Vi är jävligt nya till det här liksom. Eller jävligt nya. Ja. Vi är jävligt nya. Vi var i Tyskland och vi borde så. Ja. Men hur mycket alkohol har ni med er? Alltså det är det, jag vet inte. Men så mycket får vi inte. 10 flock bärs kanske. Kanske 30-40 vodkaflaskor. Bror. Ja, de vände upp och ner på hela jävla bilen. Ni har köpt för mycket sprit. Alltså nej. Okej, jag har 1% kvar på kameran här nu. Nu ska jag snabbt hoppa in och berätta lite här vad som händer. De kollade efter droger och allt möjligt i bilen och vi var tvungna att ställa oss där borta för vi fick inte stå. Visiterade oss allting. Ja, visiterade allt möjligt. Men ena grabben kände faktiskt igen oss. Ja, han bara, var bästa burgare. Vart är Sveriges bästa burgare då, Sampo? Jag bara, I don't know man. Nej, men nu blinkar batteriet, nu kommer det dö här. Vi kanske byter till luren eller någonting. Eller ses vi när vi är hemma hos Adrian. Ja. Så kan vi berätta mer om vad som hände. Men de stannade oss, de kollade igenom bilen och så vidare. Kanske en kvart, 20 minuter. Men vi fick åka iväg med all alkohol. Har du köpt någon här, du får dunderpris. Ja, du köpte den, jag har köpt den. Det brukar vara vit van, men ja. Det är svarta. Ja, det är svart. Ja. Ja, men vi kör. Den här eldbollen ser jävligt trevlig ut. Jag kan ju ta en sån. En liten bra, va? Ja. Ja. Och sen tar jag gärna den här boxen. Ja. Räcker nog så, tror jag. Ja, nej, fan vad kul. Så det blir bra. Bara kontanter, Swish, Bitcoin, Ethereum, vad bra. Vi löser det nästa gång. Nästa gång? Nästa. All right. Nej, skämt åsido. Ja, vi ska börja bära in där. By the way, ja, det är mycket grejer att säga här nu. För första är vi tillbaka i Skåne nu. Hej, välkomna hit. Kul att vara här. Alltså kolla den här videon. Kolla den här videon. Jag tröttnade på den. Jag är inte vacker att bara glo på det. Vi kommer räkna upp sen hur mycket pengar vi har köpt alkohol för. Det är fortfarande lite oklart. Och sen vill jag kolla vad allt det här hade kostat om vi hade köpt det i Sverige på Systembolaget. Och sen lite mer vad som hände vid tullen. Så vi stannade där, hon frågade om vi filmade och vi, ja, det gjorde vi liksom. Och sa hon okej. Okay. Så ville hon att vi skulle köra sidan och de ville kolla liksom in vår bil. Och de brydde sig till en början inte jättemycket om alkoholen, utan de ville mest, vi var tvungna att ställa oss här framme. Alltså de visiterade oss, först och främst så tänkte vi så här, vi har 1% på kameran. Vi bara, fuck, okej, okay, hur ska vi lösa det här? Jag drar fram min lur, tänker börja räcka på min lur så vi har material liksom, så ni kan se vad som händer. Och det är dundermaterial och sen snuten stoppar oss liksom. Så, hon ber mig ta av mig kepsen, hon ber mig visa, öppna upp här och kolla fickorna. Och lämna alla de grejer jag har på mig i bilen. Ja, det är det. Så vi kan stå så här mot huvudet. Och det fick ju ni med till slut. Liksom. Vi fick inte ta med mobil eller kamera, ingenting utanför bilen. Skittråkigt, för jag såg när de så här visiterade bilen. 4 poliser höll på och bara kollade dem alltihopa. Men det var så jävligt, det hade sett så nice att filma det liksom. Men tyvärr inte, men det var det som hände i alla fall. Vi fick en liten utskällning att vi köpte lite för mycket sprit. Och de sa att du räcker det med sprit, ni behöver inte köpa mer sprit på dag. Och då sa jag, nej, vi får se liksom. Och Anton började säga att vi ska ha sprit till midsommar och fest. Ja, det var ju fan precis. Att, ja, de bara, det var ju precis midsommar. Jag vill veta vad som hände med Östersundgrabbarna som vi träffade precis innanför, eller utanför butiken innan vi skulle gå in precis. De hade en skåpbil och de skulle... Alltså, de hade precis köpt... Nej, de skulle köpa 1 ton! 1 ton! Ja. De hade köpt en skåpbil bara för att köra ner den och hämta 1 ton alkohol liksom. Ja, från Norrland. De körde typ 3 eller 4 vändor där inne. Vi körde 2. Jag spolar. Det kom vatten! What the fuck? Det kom vatten! Nej, men vad fan är det här? Hej! Hej! Vad händer? What the fuck? Hej mina vänner, nu är vi tillbaka många dagar senare här. Alltså vad fan, det är nästan en vecka va? Hur långt har det gått? Nej, det är inte en vecka. Idag är det fredag, imorgon är det en vecka sen. Vi har hunnit kröka lite av den här spriten till och med. Och det var kommit fram till här nu. Jag satt igår kväll, gjorde ett dokument och bara skrev ner allting vi köpte. Gick igenom kvittot. Och så jämförde jag det med priserna på Systembolaget helt enkelt. För att kolla hur mycket vi tjänade på att åka till Tyskland och köpa sprit. Och som sagt, jag tror vi har druckit upp en Jeltsin-flaska. Den smakade inte så gott, det gick att dricka. Men det var inte jätte nice, om jag ska vara helt ärlig. Här har jag ett litet dokument där jag bara skrivit ner
Alltså allt möjligt som vi har köpt, och så står det vad det kostar. I Tyskland så står det vad det kostar på systemet. Och så jag har tagit allting i, alltså liter, eller ja, det är typ som den här glitterfisk till exempel. Den köpte vi liter, men köper du den på Systembolaget i Sverige så får du 700 ml. Och samma med alla vodka och allt vad det är. Jag vill bara säga det, allting som vi har köpt finns inte på film. Inte allting, jag tror typ, men jag vet inte exakt, jag har inte gått igenom materialet. Det var flera gånger vi inte kunde filma i butiken. Vi har då köpte den här Boris Yeltsin vodka. Vi köpte 53 flaskor av den. Jag tror vi köpte 7 eller 8 lådor, så det var 6 stycken flaskor per låda. Men sen kunde man ju ta enstaka också. Vi körde enstaka och så tog vi kartonger och la i dem i. 53 sådana flaskor. Det kostade 5936 kronor. Och det här hade kostat, jag tror den billigaste vodkan på systemet, som kostar 200 kronor för 700 ml. Jag tror det var 286 kronor liten. Så hade vi köpt det här på systemet hade det kostat 15158 kronor. Sen köpte jag någon Sarwich vodka. 6 stycken flaskor, gick på 504 kronor. På systemet hade det varit 1 och 2. Grey Goose vodkan, som är lite finare vodka. Inte överdrivet stort pris, vi köpte den för 420 i Tyskland. Den gick på systemet för 549. Vi köpte 7 stycken Jägermeister, det vill säga också. Från början så la vi massa Jägerflaskor. Sen bara, nej men vi tar inte. Smällde då fan i typ 15 Jägerflaskor. Nej, det gjorde vi faktiskt inte. Men vi gjorde inte det. Så nej, från början, exakt. Så 7 stycken Jägerflaskor köpte vi. Ikväll ska vi faktiskt dricka, idag är fredag och så vidare och det händer lite roliga. Jag tycker vi köper den här Jägermeister Cold Brew. Ja. Den köpte vi 2. Den finns inte på systemet, så den kunde inte jämföra med. Men det fanns en annan konstig på systemet, så jag jämförde med den. Den var lite dyrare. 504 kronor i Tyskland, 854 på systemet. Kalua, 4 flaskor, sån annan vodka. Alltså okej, okay, det kommer ta skit om till att gå igenom. Skumpan jag köpte, champagnen. 4615 kronor kostade den i Tyskland. På systemet? Nej. Jo. På systemet, 3996. Den är billigare i Sverige. Hittar du det här? Nej, grejen är så här. Det finns en och halv liters som störst i Sverige. Men det står ju fortfarande literpris på den. Man fick en stor fet flaska, jag fick en kartong och så vidare. Absolut. Ändå, jag vill ändå säga det. Det här var den enda grejen som var dyrare i Tyskland. Vad har vi mer som var så här, wow? Tequila, 616 kronor för 4 flaskor köpte vi. Det hade kostat 1,7 i Sverige. Vi köpte 5 liter Fireball, gick på 1120 i Tyskland. Det hade kostat 1850. Alltså öl och cider, den är sjuk. Jo, men de här små sura då, Fisk Pure Salt Caramel, de är ju det här. 4 flaskor köpte vi, 560 kronor. På systemet 1364 kronor. Och det är lite grejer som inte fanns att jämföra med på Systembolaget, som typ Cuba Watermelon, alltså Cuba Vodkan, den finns inte i Sverige. Så då tog jag bara typ en annan lökig vodka och jämförde med. Nu kommer vi till det intressanta. Mina damer, mina herrar, vi köpte då lite flakcider, lite flakbärs. Så Sommersby, ni vet den här klassiska ciderburken. Ni som är över 18 och dricker alkohol, ni kanske vet vad det är. Ett flak i Tyskland kostar 124 kronor. På systemet med pant 408 kronor. Det är jävligt sjukt. Alla olika smaker är i samma pris på allting. Så jag skiter igenom dem. Och nu kommer vi till öl här. Och det här är ingen dålig öl. Vi snackar Carlsberg och någon dansk öl som är jättegod här. Vi drack den här en bara. Fett nice. Tre flak öl kostar 258 kronor. I Sverige hade kostat 792 kronor. Det är jävligt stor skillnad. Sen har vi Carlsberg. Tre flak i Tyskland för 257 kronor. I Sverige hade de där tre flaken av Carlsberg kostat 936 kronor. Summan av kardemumman. Jag känner mig lite som Alpsig här nu. Tyvärr inga fina Excel-grejer. Jag sa ju, jag måste bara säga det också. Jag kom på det sen att när vi stod utanför butiken och kört första rundan, då sa vi att det handlade för 35 000 där inne. Och det hade vi inte gjort. 25 000 menade jag. Vi handlade för 25k första rundan. Sen körde vi en till runda med bärs och cider. Och då var det typ 1 och 2, 1 och 3 till och sådär. Vi köpte alkohol i Tyskland för 26 638 kronor. Och det här på Systembolaget hade kostat 50 121 svenska riksdaler. Det vi kan också påpeka är också att, eller konstatera är att vi var ju inte smarta med det vi köpte. Nej. Vi kunde köpa mycket smartare grejer för att få mer saker för pengarna, men Ja, man märker ganska direkt att typ vodkan är ju det är en bra grej, alltså, men bärs och cider där. Och typ shit. Gin,
likör, alltså allt sånt där, det är liksom dåligt köp. Ja, jag märkte det. Gin var fan dyrt där också. Och det köpte vi fan ganska mycket av. Ja, det gjorde vi. Vi köpte mycket gin. Så vi sparade hälften. Alltså vi sparade typ 25 000 kronor på att dra till Tyskland. Men då får vi räkna med, biljetten kostar 3 000 kronor, bensin, overall. Så att vi tjänade i alla fall en 20 lök på att dra till Tyskland. Ja. Och nu har vi sprit för, jag tror, mer än ett år framöver. Beror på alltså, beror på. Och där någonstans så tänker vi att vi avrundar där helt enkelt. Det var ett kul uppdrag, kul att testa på. Och till det som har kollat nu och är under 18 hela vägen hit, då har du varit lite busig, så jag kommer ringa dina föräldrar och säga vad du har gjort helt enkelt. Och sen kommer Anton knacka på din dörr där. Nej, vi tackar väl och bockar för den här videon. Vi är fortfarande kvar i Skåne när videon läggs upp. Nej, det är inte alls. Nej, vi åker imorgon. Ja, det åker vi. Men vi har filmat lite mer grejer här i Skåne. Vi har åkt båt, vi har gjort en låt och lite andra grejer. Så det kommer komma en till video från Skåne. Glöm inte att kolla in den. Subscribe om ni är nya, om ni inte gjort. Kommentera, likea och hela faderullan. Hej på er. Nu ska vi dricka alkohol.